Klart. Ett. Två. Kör. Då är vi igång. Lopp 5, 1640 meter. Många volter som ni märker. Nummer 2, Snorkfröken, som just nu leder före 3, Lucifer GV. Sen är det på tredje plats nummer 1, Vittras Virke. Sen ligger de där de startade på ett ungefär. Guldagens Kolga nummer 4 är 4. 5, Stenbydals Moncheri följer det bakom. Sen är det en lucka till 6, Vindile, som nu är passerad av 7, Macchiato. Samtidigt som 3, Lucifer GV då leder före 2, Snorkfröken, lucka till 1 och 4, kort galopp 1, Vittras Virke. Många har många meter att jaga i fatt. Ny galopp där bakom då, vilket splittrar upp det hela lite. 4, Kulldagens Kolga är nu 3a. En bit efter 3, Lucifer GV. 2, Snorkfröken. Nu är de på långsidan, publiksidan, har ett drygt varv kvar till mål. Kämpar på där bakom nu, kort galopp där framme hade vi på 3, Lucifer GV. Snorkfröken är nu på utsidan. Lucka till 4, Guldhagens Kolga som är 3a. Det är någon galopp här och där med dryga varvet till mål, men en duo där framme. 3, Lucifer GV, Vilma Gerklev och 2, Snorkfröken Alva Salinen. De är sida vid sida. Sen 4, Guldhagens Kolga. 5, Stenbydals Moncheri. 5:e plats 7, Macchiato. Rejäl lucka sen till 6, Vindile. Sen följer 1, Vittras Virke. Tätestarna nu ute på slutet. Diskvalificerad häst nummer 1, Vittras Virke, Ronja Axelsson. 8, Trollets Lorenzo har nu varvet kvar, liksom 9, Mellanbyns Brego. Därefter 10, Ekslätts Fantasos. Det är hela fältet det när vi nu har dem på sista bort och långsidan. 3, Lucifer GV leder, 2, Snorkfröken är 2a. Fram där bakom 4, Guldhagens Kolga som är 3a och nu i fatt de 2 första. Sen är det 5, Stenbydals Moncheri som är 4. Och där bakom jagar 7, Macchiato. Övriga är just nu långt efter. Galopp för 2, Snorkfröken. Då är det 3, Lucifer GV som närmast följs av 4, Guldhagens Kolga. Där följer nu 2, Snorkfröken efter galoppen. Galopp invändigt, 5, Stenbydals Moncheri går bra, gör 7, Macchiato där nu i tredje spår uppe som 4. Går jättestarkt där ute i tredje. 3, Lucifer GV leder. Tappar farten, gör 2, Snorkfröken för en liten stund. Det är 4, Guldhagens Kolga som är 2a. Det är 7, Macchiato som är uppe som 3a. 3, Lucifer GV, Vilma Gerklev leder. 4, Guldhagens Kolga, Frida Johansson är 2a. 7, Macchiato, Doris Ragnarsson går bra. Uppe nu som 3a, nästan på andra plats här. Och utmanar 3, Lucifer GV. Kort galopp för ledaren, då är det 7, Macchiato som har någon längd till och så galopperar även 4, Guldhagens Kolga. Då är det en ganska klar ledning här för 7, Macchiato. Strax mitt på upploppet, de gör upp det bakom, långt ut kommer 5, Stenbydals Moncheri med en avslutning. Men det är 7, Macchiato som har flera längder till de övriga, de har inte givit upp men det är en kort bit kvar. 4, Guldhagens Kolga kommer lite närmare, men det är klart. Kort före mål, 7, Macchiato, Doris Ragnarsson. Diskvalificerad häst nummer 3, Lucifer GV med Vilma Gerklev. Every time that I speak and everyone listens.
I wanna be my own boss so I don't feel so lost and be more ambitious. I wanna learn how to love whoever I want like it's nobody's business, yeah. I wanna end up like that. I want a life that's bigger than all of the houses I wanna buy for my friends. A life that's bigger than every person who ever told me I can't. I'll look back and wanna be remembered for what I didn't know what I had. A life that's bigger than the fears I had. Då har vi ordningsföljden klar i detta lopp. Lopp 5. Här segrar nummer 7 Macchiato tillsammans med Doris Ragnarsson. Tvåa i mål har vi nummer 4 Guldhagens Kolga, Frida Johansson. På tredje plats har vi Stenbydals Moncherie, Camilla Olsson. Där har vi ordningsföljden i det femte loppet. Ska säga hej och grattis till Doris, tänkte jag, om jag får. Gratulerar. Tack. Jag har försökt räkna, det är andra loppet idag nu för er. Ja. Hur många klappar har Macchiato fått idag? Många. Eller hur? Berätta om din häst. Ja, men han är jättesnäll och jättetrevlig att hålla på med. Hur är han att köra? Ganska pigg, men annars fin. Är det så? Är han lite för ivrig eller? Ja, ibland. Vad gör man åt det då? Jag försöker lugna ner han. Hur? Ta och prata med han lite. Är det de där klapparna som också kanske hjälper lite grann? Ja, lite. Du, kul var det här för dig då? Jätte. Jag ser det ju. Du lyser som solen gör här idag. Ja. Snyggt jobbat. Har du vunnit många lopp? Ja... 5 kusksegrar och 6 tränare. Bra. Var det femte det här? Mm. Snyggt jobbat du. Det kommer att fortsätta, det ser jag. Tack. Bra jobbat Doris. Macchiato, alltså 2:a blev det väl i förra och 1:a nu då. Det är ju ett fantastiskt resultat. Grattis till er övriga också nu när ni kör eran pris. Defilering här tillsammans med Doris och Macchiato som alltså vann lopp 5. Segerdefilering, lopp 5. I've got that light.
inside me.